Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exemptus Biluthyrning och Luleå Hamn. Alinus Fröberg, det blir borta seger mot Brynäs. Hur känns det så här direkt efter? Otroligt skönt, såklart. Tycker vi förtjänar segern och skönt med fyra raka även fast vi inte har nått vår fulla potentialen. Så det är starkt av laget och otroligt skönt. Du säger att vi förtjänar segern, vad är det som gör att vi gör det? Jag tycker väl att det är väl våran match i det stora hela. Jag tycker att det är mycket powerplay, mycket boxplay och där. Nu avgör vi där, men överlag så måste vi upp. Men jag tycker att ser man till 60 minuter så är vi i det bättre laget i mer tid än vad de är. Det avgör i slutminuter eller sekunderna för jag vet inte vilken match i ordningen. Vad säger du om laget? Starkt. Vi står på bra moral. Växer. Det bygger självförtroende och jag tycker att våran tredje period idag är ju bättre än de som var tidigare även fast vi har vunnit. Så det är skönt att vi tar steg och som jag sa, bara en stark moral och otroligt gött. Får ett powerplay där på slutet och där kommer också 3-2 från din klubba. Hur gick tankarna inför PP:t? Det var inte så mycket tankar tror jag. Limpan hade en sån, om det var förra matchen eller matchen innan det, likadan pass där jag inte skjuter direkt. Så vi pratade lite om det att vi... både jag och Kinnemin att vi är mer redo när limpan har pucken. Han hittar de där omöjliga passningarna. Så det bara var redo den här gången gick den in. Så otroligt skönt. Och sen upp en kasse där från Berglund och tre poängen bärgad. Ja, där var han säkerheten själv. Och skönt för lite, nu var det bara 18 sekunder kvar, men skönt att få lite så man kan andas ut. Otroligt skönt och visar att vi är ett riktigt starkt lag och ett lag att räkna med. Även denna match ett rejält publikstöd. Ja, fantastiskt. Jag tycker om det är de som håller igång och de som trycker på. Och, det är klart att det hjälper oss också. Det ger oss den här extra kicken och extra energin som behövs. Och, kul att vi kunde göra med seger. 200 mil tur och retur med tåg. Är det någonting du skulle vilja haka på? Ja, det är tufft. Flyg blir bra tror jag. Kommer ut i Spanien på 200 mil.